Hej igen! Nu ska jag visa hur man navigerar på Joker-systemet. Vi har ju en startsida. När du landar där så scrollar du ner och då kommer du till någonting som heter sport. Här hittar vi då de spelformer som finns spelbara. Vi har till exempel powerplay, vi har europatipset, vi har topptipset och vi har stryktipset. Vi ser också att det finns en jackpot adderad på både europatipset och stryktipset. Man kan även klicka på visa alla spel. Genom att klicka på den fliken så ser vi hela veckans schema med de matcher som finns spelbara. Om vi går in på Europatipset som avgörs här idag så får vi upp en startmeny med samtliga 13 matcher. Ni ser att det finns ett ett kryss två tecken knutet till varje match. Det finns också en funktion som heter svenska folket och det är ju helt enkelt den spelprocent som finns på varje tecken. I matchen här mellan Sverige och Slovenien ser vi att Sverige spelade på 63 krysset till 23 och följaktligen Slovenien till 14 Vi har också en funktion som heter sannolikhet utifrån odds. Och det är ju helt enkelt vad oddsmarknaden indikerar att spelprocenten borde vara. Den tycker att Sverige borde vara spelat till 57 krysset till 25 och tvåan till 18 Således kan man säga då att utifrån oddset så är Sverige något överspelade. Vi har också en knapp som heter Info. och Den finns längst ut till höger vid varje match. Klickar vi på matchen mellan Sverige och Slovenien så är det helt enkelt så att vi har informationer som hämtas från sidan överodds.se där det finns analytiker som skriver om respektive match och ger oss förutsättningarna inför den här matchen. Vi har också en funktion som heter namnlös. Om vi klickar på den menyn här så får vi valen att ändra namn på vårt system. Vi kan skapa en kopia och vi kan även dela spel. Dela ditt spel är riktigt bra för när jag spelar med mina spelkompisar så brukar jag skicka en länk till dem så att de också kan följa systemet live. Markera tecken är ju väldigt grundläggande och det ska vi kika på. Då får vi scrolla tillbaka här igen. Och Det är väldigt enkelt. Om jag till exempel vill spika Sverige, bara ha Sverige med som streck, ja, då klickar jag bara på ettan. I match två här, mellan Norge och Serbien. Vill jag ha samtliga tecken, ja, då trycker jag helt enkelt på den här lilla bocken här ute. Får alla tre tecken. Och vill jag till exempel ha med ett kryss på mitt system, då trycker jag på ettan och krysset. Så gör jag ju med samtliga 13 matcher och får då upp en ram. Och det är den här ramen som vi sedermera kommer att reducera. Och jag kommer att visa olika smarta reduceringsverktyg i kommande filmer.